Jag förväntar mig att det kommer att gå rätt så bra. Minst lika bra som Vildanden och Vilner Andersson. Jajamensan, det är gott det där. New fighter. Solkål. Motor från en transit. 2,5 liters. Så hoppas att hans grejer håller ihop i alla fall. Och ni hör att de startar om ungefär som formstock-traktorerna. Ja, där tror jag hände något med hans traktor också. Antingen haveri eller möjligtvis att bara att växeln hoppa ur. Stanna på knappa 50 meter, nämligen 46.